Hej allihopa! Jag heter Andreas Söder, även kallad Styxa. Jag är skaparen av Team Styxa. Låt mig berätta lite snabbt vad Team Styxa är för er. Team Styxa skapades då för att samla streamers i ett och samma Twitch-tv-team. Tillsammans skapar vi evenemang för välgörenheter och hjälps åt med olika ting. Vi har precis just nu samlat in till Barncancerfonden. Jag vill också påpeka med hela mitt hjärta att det finns sjukt fina människor här i Sverige. Vårt första mål var att samla in 10 000 kronor, vilket är rätt så mycket pengar. Det fick vi in på en dag. En dag av streamande. Jag tror vi var 3 eller 4 som började en dag tidigare. Vi nådde det riktigt snabbt. Så fort vi nådde 10 000, då blev jag helt förvånad. Trodde inte det skulle bli så mycket pengar så snabbt. Så det blev att jag höjde till 30 000 kronor. Och nu är klockan 04:35 på morgonen på måndag den 13 juli 2015 har vi nått det tredje målet. Och jag är sjukt tacksam att få arbeta med så många streamers på en och samma gång. Jag är också sjukt tacksam över att alla som har kommit in och donerat, folk som har sponsrat våra streams för det här med giveaways och grejer, folk som har stöttat och chattat och spridit oss, ni är alla guldvärda. Sen så är det så att vi i Team Styx, vi kommer att växa vidare. Vi kommer ju fortsätta med sånt här i framtiden förmodligen. Så vill ni gå med i Team Styxa, så hör av er till mig via Facebook och Twitch. Jag har inga direkt kriterier, mer än att ni vill göra gott i världen och hjälpas åt. Ja, tack så min i tusan. Puss och kram. Vi ses. Ha en underbar vecka. Tack så mycket bomben. Ni ser här till vad blir det? Till vänster så ser ni vilka som har medverkat under helgens gång. Och ni ser också att vi har nått 30 000. Underbart. Det var allt för mig. Ha en fortsatt trevlig vecka. Puss puss.